Das gebe ich sehr. Okej. Det här är hur du formar riktigt lätt. Du ska starta Adventure Mode Tournament 6. Du behöver inte döda en enda. Det finns tre olika du kan leta efter. Eniac 5, alltså Miner's Will. Det finns två stycken här. Jar of Souls och Mithrim's Bones, någonting. Och sen här, Miner's Gold, som vi nu har. Jag ska visa er hur man gör Miner's Gold på denna video. Ja, det är svårt att prata. Och, förlåt reflection. Du ska helst bygga så du kan överleva, vitality. Alltså, det funkar vilken level, vilken gearing som helst. För du behöver inte döda en enda. Demon Hunter använder Vault. Wizard använder Teleport. Munk använder Dash. Springer du bara. Det var fort. Skynda dig. Pratar man, trycker T. Och så trycker du Space för att skippa. Fan! Det enda du inte ska göra är att dö. Eller du antingen trycker T eller dö. Sen tar du Reviving Town. Och så väntar du. Fast det var som jag tur hade jag då Pool of Perfection. Den är borta. Ska vi ha vänta lite. Kan pera lite så länge. Du har nöjat idag då. Kommentera vad ni gör. Som sagt, Torment 6. Väldigt bra. Farmar guld, XP. Och man får double. Det är det bästa med detta. Man får double bounty. Så där så tjänar vi precis 21 miljoner XP. 230 000 guld. 230 000 guld. Ja, ses.